nyårsfirande i Blackeberg. År 2013 snart. Börjar om 5-6 minuter. Ja, Dragan, vad säger du om det här nyårsfirande här året då? Ja, vad ska jag säga? Det är lika spännande som alltid, eller? Precis. Och du då, Felix, vad har du att säga då? Det ska jag säga, ingen kommentar. Hej. Ida då, vad har du att säga, Ida? Du bara ler, okej. Okay. Nöjer oss med det. Oj. Kanske det. Oj. Den där kan jag. Alltså kan vi inte ställa oss till vi springer nästa gång bra. Vad har du fått märke du har på dig? Vi ska gå och dämpa eller? Ja. Har du något fyrverkeri? Nej, det har du inte. Alltså det är ganska mycket, alltså, mycket pengar. Jag brukar bara kissa små grön och billiga och man kan bara kasta någonting på kursen. Det är det alltså. Det kostar inte att gå ut och kolla på fyrverkeri. Gott nytt år!
Gott nytt år! Vinka, vinka nu! Vad gör du idag? Klart slut från nyårsfiran i Blackebergsparken. Oj. Ja, år 2013 har vi invigt.